Martin Beck. Hei, Stella Hovland. Alle forsøker å samle seg og forstå hva som har hendt. Medan vissa snortar upp sitt kokain så mördar småkillarna som ska få fram det. Han var en av dina killar. Du skulle ha skyddat honom. Vet du någonting som jag inte vet? Hvis jag ser snutkåla, vad ser du då? Som ni förstår så får den här utredningen under inga som helst omständigheter äventyras. Hvor langt har egentligen dedikert infiltratørt villig til å gå for sin utredning? Skripp! Våpne! Martin? Ja? Det här är väl värt en skratt, va?